Så har vi multiplicerat metoden för ekvationer med olika nämnare. Och jag har samma ekvation här som i den här som jag hade i förlänga metoden. Och fortfarande måste vi hitta den här att den här nämnaren 6 som är den här som de här alla nämnarna är faktor i. Så den här sexan måste vi hitta i alla fall. Och då börjar vi direkt med att skriva här gånger 6. Och sen tar vi då och multiplicerar varje term med 6. Och då ser vi att vi kan då förkorta bort de här nämnarna. I den här första kan vi förkorta med 2. Den andra förkortar vi med 3. Och i den tredje förkortar vi med 6. Och då har vi kvar 15x, 3 gånger 5x, plus 20x, 2 gånger 10x, lika med 25. Det här blir ju nu väldigt mycket att skriva. Så när man använder den här metoden så brukar man försöka hoppa över den här rad 2. Och det är det att då när man försöker göra det så är det just som det här blir ganska svårt. För då måste man, om man tänker nu på första termen där, 5x per 2 och så multiplicerar man med 6. Då måste man liksom börja tänka i huvudet att nu förkortar man bort 2an från 6an, då har man 3an kvar. Så då har man 3 gånger 5x och så får man 15x. Och sen på samma sätt med nästa term. 10x per 3. Vi förkortar bort 3an som finns där i 6, då har vi 2an i 6an kvar. 2 gånger 10x ger 20x. Och det gör att den här metoden är ganska kräver mycket tankearbete om man vill hoppa över den här rad 2. Och det är lätt hänt att man då slarvar någonting till och med fast man alltså kan helt bra det. Så är det stor risk att man gör något räknefel. Och det är därför som jag rekommenderar förlänga metoden istället. För där, utan att behöva skriva en sån här, den här långa, långa rad 2, så har man den där samma anteckningarna med vilket tal man ska multiplicera med. Slutet här är ju helt nu sammanslå, dividera, rakt på sak och förkorta. Så har vi att x är 5/7 delar.